får jag hälsa dig varmt och hjärtligt välkommen hit till Styrnäs kyrka. Denna helgmålsbön inför den tredje söndagen efter 13 dagen. Och temat för idag, för den här söndagen, är Jesus skapar tro. Och det gör han genom att visa i gärningar sin gudomliga härlighet. Han visar på uppdraget som han är sänd för att utföra. Och jag läser ur Matteus evangeliet. När Jesus kom in i Kafarnaum kom en officer fram till honom och bad om hjälp. Herre, min tjänare ligger förlamad där hemma och har svåra plågor. Jesus sa, ska då jag komma och bota honom? Officeraren svarade, Herre, jag är inte värd att du går in under mitt tak. Men säg bara ett ord, så blir pojken frisk. Jag är själv en som står under befäl och jag har soldater under mig. Och säger jag till den ene, gå, så går han. Och till den andra, kom, så kommer han. Och säger jag till min tjänare, gör det här, så gör han det. Jesus blev förvånad och sa till dem som följde honom, sannerligen, inte hos någon i Israel har jag funnit så stark tro. Jag säger er att många ska komma från öster och väster och ligga till bords med Abraham, Isak och Jakob i himmelriket. Men rikets egna barn ska kastas ut i mörkret utanför. Där ska man gråta och skära tänder. Och till officeren sa Jesus, gå, du trodde, och det ska ske. Och i det ögonblicket blev pojken frisk. Det här mötet mellan officeren och Jesus får min fantasi och min längtan att dra iväg. I tanken är det jag som står där tillsammans med Jesus. Och vad skulle jag be honom om? Hur mycket skulle jag tro honom om? Honom som förmår allt. Kan man ens mäta tro? Knappast är tron mätbar. Officeren gör ett oväntat drag i mötet med Jesus. Och Jesu motdrag är också kanske lite oväntat. Och jag tänker mig, vad skulle jag be Jesus om jag för en liten stund fick stå där i officerarens skor? Vi ber. Gud, du som använder en annan måttstock än den som vi använder, möt oss utifrån dina mått och inte efter vår egen måttstock. Amen. Och tillsammans ber vi den bön som Jesus själv har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Thank you.